Don't you touch me? Au! Get away. Tror ikke at table vi hvis du ikke vil tave det, hva du våpen vil tave, hva jeg fyr. Hvis du får nye godt våpen, eller våpen der damer. Nej. Boxade! Nej, ben. Snack dash. Snack ammo here, apparently. Och ända av. Men Sasha nu kus nej. Jag bara det. No! Ja, smart motor så att du kan bruka den i alla arbeten. Förstår du? Jag ska där. But not close enough. Kanske. Skjut. Don't you ever come across me again. Ow! Gott så. Rakt i det eller rakt i attan för det. Det räckte med. Som är rakt i attan för det. Hej då. Jävlar. Nej, jag själv räckte plättskott. No. Nej, det så ibland. Hold No! gave it. Okay. Come off. Wow. I'm on duck. Oj! Au! Minst det är för att trösta, eller är för att bygga hungra annars. Ow. Grenade launcher, awesome. Don't show Levi! Helvete! What? Got that there? I'm fett gott det. Leipet ut. Fett gröna. Ja. Jag bänkar den med tvär. Ow! Slow motion nice ne. Ja, det är genialt det. Oh shit, 5 hurt me. Desert eagles for that. Quick! What? Oh, tack för knuven. Okej, jag vet inte knuv i till men lofta jag. Jo. Då så är man bättre det. Nej, S. Oj. Så satt det räcka. Space No! Sonic är Alltså Sonic! Ja, här tar jag Sonic. Jag får lyckas skifta. That were power today. Ja. Spader för dina där. Tack för mig human shield. Boost jam jetpack. Höga klack. Launch kan man göra. Sars där nere i hjörnet. Oj! Ja, det där går fast vi öppnar det. Det är redan äckligt. Wow, Hej. there. Hej till är det Phil Esbern? Åh nej, han fick Predator. Not och det är inte så vet det går nu. Kan inte jag? Andrias. Headshot. Hej. Ja, rifflan. Hon dreper en skott som lägger rätt. Hej Esbern, är blue you. Oh my goodness. Oh! Betrayed my blue. Jag lyckas skott som är med. Nej, det är inte som är med. Nej, bitch. Oh, snap. Double kill. Här är det med spray. Chockad. Kom med Esbern. Bastard. Vad sånt där? Ja, No.
Ja, headshot kastar. Ja. Fuck your headshots, nigga. Kom igen vet du. Också. Nej! Slow motion driven. Slow motion. Jag förskiftade samma skott. Nej, samma ting super. Hur ska det inte vara premium? Det är bag explosions. Ow! At the chainsaw. That's svagt. Hur ska jag ställa den? Ja? Ja. Ja, det har jag inte. Jag har sagt. Sagt med tvär trutja för träck, tvär trutja för umean är som Come on! Chainsaw. Ja. Kan vara där. Jag älter rockspräck. Hur var det möjligt där? Hur är det man fick börja sen sitt la för veck? Tab. Just bara tab så jump shot. Halt. Men först där på massa kan där efter. Ja. But stand there active at disable där gör. Okej. Så. Nej, jag vet inte två grenade launchers. Jag ska gå. Nej, det är fast det. Jag är inte brandman, man sitter fast någonstans. Man kan inte köra headshot. Oj! Kanske inte. Bazooka! Grenade launchers. Oh. Jag skulle öka bazooka, Andrias. Yes. Ow. That wasn't very nice. No, it wasn't. Oh! Man. Kvartje! Det är jag där. Hatta gav jag tvär, sorry. Oh shit, det är ett spawn camper. Trodde jag kunde ha det. Kosta det ge, Andrias. Wow, vad han hade. Kosta det inte cash. Så säger jag. Nej. Åh. Hej du. Damn it. Åh, gott skadade. Vilka grenade launchers. Nej. Jag tror att jag fick kassa honom. Minns du, man gott brukar kassar så till cover. Kassar? Ja, så är det smed här men nej, jag vet inte push med alla fri. Ah. Guess it wasn't enough. Jag vet inte gång att då gör det går vi ut. Men vi ser för alla fri. Jag tog på 9. Ja. Vi glömmer jag sig upp på. No. Brukar bära chainsaw. Så kan det heta det. Ja. Jag spelar kärt med det, klart jag tjata. Levi. Vad? Jag vet inte det här. Oh. Men inte inte. Jag vet inte. Hopp. Kan jag inte göra? Kan jag göra? Jag har inte sitter fast i min hjörna. Pedro. Jag har inte sitter fast i min hjörna. Nej, you shit man, Joseph.
Okej, nu ska jag köra Andrias runt det. Hur länge? Får jag alla Andrias i det? Ow. That's right. Vad som det? Så Det det var mot... Like everybody bring a grenade launcher from now out. Awesome. Run away! Woo! Det är bara det jag gör, ni har fisk upp och så här till. Sant här då man. Nej, fuck det. Thomas. Nej, jag spalte som helst det. Ja, är det inte drabbat kroppen just här, Levi? His ain't one. Jag var något vilka nedlander. Hej Esbern. Esbern, hej. Hej. Nej, Esbern, hej. Så där? Hej Esbern. Hej! Okej, så avslutar vi det. Oj! Se, du brukar sån där. Ow. Jag blir så bär, jag känner inte helt, ja. Kan det hända? No. Det är sån kill cam and lagga. Nej, jag anser att jag killade Icon. Oh, vad sa jag? Let's do this. Mind if I cut it? Wait, what? Ja, vi